Var beredd. Försök att stå ganska still. Vänta, låt honom göra det här. Så ja, bra. Jättefint. Bra, jättefint. Nästa gång kan du medvetet vifta lite grann med den här bollen utan att klicka så att du får honom att släppa. Så att han förstår lite mer att det är inte när han tittar på bollen som gör att han ska släppa, utan det är klicket som han ska släppa på. Så det är helt enkelt en störning. Just det, perfekt, jättebra, kanon. Nu pausar vi.